God morgon till Elin Wiker, programledare och redaktör för Lunch. Vi ska prata om två mycket spännande rapporter nu på morgonen. Dustin och Kinnevik. Kinnevik... Båda två är mycket spännande. Vi börjar med Kinnevik och den, det som alla tittar på, substansvärdet. Hur såg det ut? Det utvecklas eh, negativt både under kvartalet och om man jämför med var man var för ett år sedan. Eh, man, eh, substansvärdet det är står nu i 132 kronor och det betyder att man är minus 11 procent på ett år om vi exkluderar valutaeffekter och då jämfört med förra kvartalet så är man ner nästan 3 procent. Så det har utvecklats negativt. Det har utvecklats negativt. Eh, hur har, eh, vilka onoterade bolag då? De har ju en hel del sådana, visar starkast tillväxt. Man pratar om att de flesta av kärninnehaven går hyfsat bra. menar man. Eh, till exempel så är det här bolaget Spring Health ett av de bolag som faktiskt ökat i substansvärde. Men i övrigt så verkar det vara att de har ändå minskat i verkligt värde då för Kinnevik eh, under kvartalet. Mm. Men som sagt man menar att det går ändå hyfsat bra för dem. Eh, eh, Framtidsutsikterna, hur ser investeringsstrategin ut framöver? Jo, man menar ju att man nu under de här sju åren då, som man hållit på och gjort investeringar och även avyttringar, att man nu är någonstans klara med det och man har portföljen balanserad för då, eh, tillväxtmöjligheter framåt. Eh, man avyttrade det sista av Tele2 här under kvartalet så nu är man ju liksom renodlat på högre tillväxt eh, och jag tänkte säga en del olansamma bolag och ganska mycket onoterat. Mm. På tal om eh, on, eh, onoterade bolag, så det finns ju marknadsskepsis där och eh, makrofaktorer, höga räntor och inflation. Det här är ju en balansgång då som Kinnevik eh, måste, måste balansera på. Hur hanterar man den här eh, balansen mellan och sin, mot sin egen likviditet? Just nu så sitter man på en ganska stor nettokassa efter just försäljningen av Tele2. Jag tror någonstans runt 12,2 miljarder. Eh, man deltog också i en del finansieringsrundor som pågick här under kvartalet. Så likviditet har de, men de kommer antagligen behöva stötta upp en hel del av innehaven som de redan har. Eh, men Det har de alla möjligheter till, eh, och att även ta nya investeringar. Och Kinnevik är verkligen ett bolag som kommer gynnas av att räntorna går ner och att eventuellt ett IPO-klimat förbättras så att man eventuellt kan notera en del av de här innehaven eller någon typ av tid kommer tillbaka. Eh, många av investeringarna har gjorts under 2021 och 2022 när, och, när vi hade ett annat typ av ränteläge. Mm. Eh, vi går och hoppar över till Dustin. Hur har, eh, hur har Dustin utvecklats? Dustin kom ju där med en vinstvarning och rapporten är ju då i linje med, om jag minns rätt, så är det ungefär flatt på omsättningen och marginalen eh, ser inte så himla bra ut. Eh, och det är ganska tufft för dem just nu. Man pratar om att Det är en ganska ofördelaktig produktmix där den här SMB, alltså small medium Businesses, minskar med tror 9 och deras andra segment, LCP, ökar med 4 Men där har man en hel del ramavtal som också drar ner marginalen. Så det är en väldigt ofördelaktig situation för Dustin just nu. Eh, men eh, vilka geografiska marknader presterar bäst och sämst? Det verkar som att Sverige ändå håller upp rätt okej okay och ändå visar tillväxt. Eh, Nederländerna håller också upp ganska bra. Det som drar ner verkar vara Finland och Norge framför allt. Mm. Har de eh, presenterat åtgärder nu som kan förbättra Precis. De kom idag eh, med lite en ny organisation och en ny struktur. att Man ska strukturera upp allting kring då kunderbjudandet och försäljningskanaler. Eh, och man beräknar då att det här ska ge årliga besparingar om 150–200 miljoner kronor med full effekt första kvartalet 2025–2026. Eh, så det har varit lite rokade i både ledningsstrukturen också då. Eh, om vi tittar på båda de här bolagen, eh, om vi, hur, hur ser framtiden ut för IT-tech it -tech och tillväxtsektorn? Skulle jag säga? Eh, Dustin menar ju att de kommer se en gradvis förbättring härifrån. Eh, det återstår att se, eh, men det är lite vad många andra bolag pratat om. Eh, gissningsvis så skulle jag tro att de också gynnas av att räntan går ner och att folk känner sig lite mer optimistiska. Det är också någonting som Kinnevik precis också gynnas av. Så det finns ändå faktorer där som överlappar varandra. Eh, och Räntan kanske är nyckeln, eller någon typ av riskaptit. De hänger ihop lite. där. Eh, så att, ja. jag kan säga nu att Dustin tappar knappt 3 i börsöppningen. Mm. Är det eh, att vänta nu på morgonen? Nu, ja, det är, det är, det är ju liksom en bra rapport. Och jag vet inte om investerarna är inte är nöjda med vad som meddelas. Så att Det känns lite för mm. just nu. Eh, så att, ja. det, det kommer vara lite skakigt nu under, under dagen för, för båda de här bolagen. Hur kommer marknaden reagera? Ja, Kinnevik verkar också vara nere någonstans 3,5–4 procent. Så marknaden är ju inte nöjd nej. trots att man borde kunna förutspå att det inte skulle bli så bra resultat. Så vänta Ingen överraskning att det blir så här. Nej. Eh, Elin, vi har några andra spännande rapporter nu på morgonen, eller hur? Precis, vi har ett bolag som heter Emilshus, ett fastighetsbolag som också rapporterat. Det är ganska litet. Det stiger svagt här i alla fall vad jag kan se. Eh, man förbättrar både resultat och eh, har en positiv nettouthyrning och man upprepar sin prognos. Så det är ganska mycket, inte så mycket nytt, ingenting Inga orosmål var det verkar heller på himlen där. Och sen så har vi ett bolag, Excitek eh, som också kommer in med ändå ett väldigt dåligt resultat för att marginalen nästan halveras för att man då har tagit... Man har anställt ganska mycket nytt folk eh, för, att, eh, för framtida tillväxt och personalstyrkan har ökat en hel del. Och då, omsättningen var 3 plus 5 procent. Ja. Vad är Exitec? Berätta om det ja, är bolaget. Jättebra fråga. Excitec är ett it-konsultbolag med huvudsäte i, i Linköping. Och man brukar ta in ganska mycket folk från Linköpings universitet och närliggande universitet eh, och bygga upp trainee-program. Så nu verkar det som att man har utökat liksom, personalstyrkan och det, de programmen för framtida tillväxt. Eh, men organisk tillväxt på minus 5 och då Norge verkar fortsatt vara ett problem. Man har tidigare haft problem i Norge och de har tyvärr inte slutat. Mm. Har, har Excitec presenterat några insatser, förbättringar, hur de tänker jobba på det <laughs> eh, då, Den avgående vdn då, eh, menar att man ser en förbättring då i själva eh, marknaden de verkar på och, och att vecka för vecka har det blivit bättre. Eh, och att man just tagit de här investeringarna i personalstyrka för framtida tillväxt. Men det verkar marknaden inte tro på då aktien faller 8 procent eller inte varit beredd på i alla fall. Elin, mycket spännande. Och vad jag förstår så kommer ni i Börslunch att prata, verkligen grotta in i flera av de här bolagen, där vi får höra mer. Precis. Jag tror särskilt Kinnavik blir en djupanalys, djup djupdykning ja. Exakt. ja, Mycket spännande. Tack så mycket Elin. Tack. Tack.